Vi märker det mer och mer, att folk går till hälsokostbutiker istället för apoteket. Och det lovas mycket, men det finns ju inga vetenskapliga belägg egentligen som stödjer detta, utan det tycker jag är lite beklämmande ändå. Plötsligt kom sommaren till södra Sverige och här på Askimsbadet i Göteborg idag var sol- och badsäsongen igång. Men hur är det nu med solskyddet? I takt med att trenden med en giftfri livsstil vuxit sig starkare har bland annat traditionella solskyddskrämer hamnat i skottgluggen. I bloggar och sociala medier tipsas om att naturliga hallonfrö, kokos eller morotsoljor ska ge motsvarande solskyddsfaktor. Jag har ju hört lite att morotsolja och sånt där, att det ska bli en bra bränna men ändå skydda lite. Men jag vet inte. Tror du på det? Nej, jag är lite skeptisk faktiskt. Bloggaren och författaren Hanna Sjöström förespråkar inte oljor men giftfria solskyddskrämer och tycker att EU fortfarande tillåter för mycket kemikalier i kosmetika. Jag tror att många konsumenter kanske inte är riktigt medvetna om den liksom fulla kemilistan som finns i solskydd idag. En sund skepsis kan väl vara nyttigt. Därför tycker jag att första hand kläder och skugga ska vara liksom det primära. Sen så har man då säkra, trygga produkter som testat av Läkemedelsverket, säljs på apoteket som ett komplement. Hur viktigt är det? Jag tycker det är väldigt viktigt. Det ser man ju som den största risksänkande faktor man kan göra själv då mot hudcancer. Och det är ju den hudcancer som ökar mest i Sverige. Det är något jag ser varje dag i mitt jobb. Så jag tycker det är jätteviktigt.